Monk bort från Swansea, vad är det för reaktion på det? Så vi bara sticka in en lite att grann. Vi har varit inne på det tidigare, att man litar på Hav Jenkins. Det kan tyckas, eller Hugh Jenkins heter han väl. Det kan tyckas drastiskt, men har hon en plan? Jag tror inte, eller jag förvånar mig om den planen är Gus Poyet. Då kommer jag nog höja ännu mer på ögonbrynen åt det här beslutet. Eller Graham Potter från Östersunds fotbollsklubb som det snackas om. Ja, han nämns ju också där. Så att, det är ju intressant. Jag håller med, det blir ju ett väldigt... Det blir ju ett lackmustest. Nu tycker man liksom att Hugh Jenkins har faktiskt klarat av rätt många sådana. Så han är liksom bortanför alla test. Det var nog ju såklart inget test han hade tänkt sig att han skulle behöva under brinnande säsong faktiskt sparka eller inte sparka. Framförallt inte efter den så att säga, avslutningen förra året, början den här tog nästan 60 säsongen. Poäng liksom. Spelmässigt såg det bra ut. Kanske inte riktigt lika bra de senaste matcherna då, såklart. Men det är ändå anmärkningsvärt. Och det är alltid intressant att se var den här gränsen går för en seger på. Är det 6 matcher, är det 7 matcher, är det 11 matcher som jag tror att det var här. Olika klubbar såklart beroende på var någonstans i pyramiden du är, va? Men jag kan vara fascinerad över det där. Jag har varit med om så många gånger själv, eller inte så många gånger, men live några gånger när det verkligen har varit, och då har det varit lite längre ner i fotbollspyramiden, men de här utlösande där det så att säga en seger på 4, en på 5, en på 6, en på 7. Okej, det har inte varit önskvärt, va, men det har inte behövt bli så att du får gå för det, va. Nej, och det tycker jag är beundransvärt i Swansons ambition här någonstans. Därför att de liksom, nej, det här var för dåligt för oss. Så Monk är liksom en av deras. Han är dessutom kommer från en säsong där han kunde mycket väl kunna få ett pris som årets tränare i Premier League till och med. Och det går 10, 11 matcher, vad det är för någonting. Och då är det så här, nej, det här ska inte den här klubben hålla på med, nu får du gå. Och det är ju precis det han har pratat om, Jenkins, också, att vi måste höja ribban. Det är min största uppgift i klubben. Jag älskar det, jag tycker det är, ja, men den är fascinerande och också kanske den mest svåraste balansgången av alla, att inte acceptera att vi ska inte ens vara ett mittenlag. Nej. Vi ska faktiskt knacka på dörren till Europa och vi ska helst knacka oss in också. Och det är alla tränare som har ryktats nu här då pratade vi om Potter och om Poyet som har även varit i ropet här nu, men den absolut mest spännande som jag hade gått i linje med vad jag förväntar mig av Jenkins, det är ju att han tar över den sista Bielsa-sonen här nu från Chile, som ju har varit svajat rejält där man ska sitta kvar som förbundskapten Sampaoli. Och det hade varit så suveränt att se Sampaoli i Swansea. Det hade varit en av de absolut mest spännande tränarvalen i europeisk fotboll. Nu verkar det som att han säger att han ska stanna kvar där till januari, men det är ju 2 veckor bort. Kör, säger jag. Det är bara... Han är ju inte den enda. Alltså, som fingrar på honom. Är ju inte, jag säger så här, han borde inte vara fingringsbar för Swansea, kan jag säga. För att jag skulle vilja spekulera honom, alltså mycket högre upp i pyramiden än Swansea faktiskt är, och i mycket mer intressanta länder. Men då kommer vi tillbaka till Jenkins ambition här. Ja, men han absolut. Bryr sig inte om det. Nej, inte... han går på det. Det är häftigt, och det vore ju väldigt häftigt om han kunde angöra europeisk fotboll, även om det är ju ändå lite lurt om man tittar på många med, så att säga, som är omhuldade borta i Sydamerika och de är profeter och allt möjligt. Det lirar inte så jävla bra alltid i Europa faktiskt. Sen finns det några självklart lysande undantag. Men man måste också säga att de som kanske har haft enormt stora framgångar borta i Sydamerika, de fixar inte nödvändigtvis klubbfotbollen i Europa. Och då menar jag inte bara nu 2000-tal, utan om vi tittar bakåt också så är livet inte alltid så lätt. Men Sampaoli är ju en tränarskola som firar enorma triumfer på den här kontinenten just nu. Och jag tror att det var till exempel Pochettino gör och vad Berizzo gör i Celta Vigo har nog fått flera av att få upp ögonen för att det där är någonting man vill ta del av ganska ordentligt. Tuff torsk i helgen för Swansea. Jag tror jag avgjorde på övertid efter sen kvittering av Gomis. Swansea borde gjort 2 Känns ju väldigt symboliskt. Liksom. Det är stark motlut, så kan vi säga.